Välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. Och det är lite glest med videos nu faktiskt. Det var den senaste videon var i måndags tror jag, med en till reaktionsvideo som gick väldigt bra. Så tack så jättemycket för supporten på det där och att du tycker om reaktionsvideos. Det är andra reaktionsvideon som är på trending, vilket är helt sinnessjukt. Jag gör inte de här videorna för att hamna på trending, utan jag gör som sagt de här videorna för jag själv tycker det är intressant och det är kul att se på. Det är roliga saker att kolla på. Och det är exakt det vi ska ta och göra idag också. Vi ska reagera på en till sak inom sport. Och nu gick jag in och kollade på den här kanalen som jag kollade på i förra videon, som jag tyckte var väldigt väldigt bra, som heter Sportdelish HD. Jag länkar den kanalen i beskrivningen, för de har väldigt många olika typer av videos. Så den här videon har 35 miljoner visningar. Och det är alltså bollkallar, bolltjejer som ja, men som hjälper till runt om planerna i alla sporter, i tennis, fotboll, basket, fan vet jag, alla sporter. Det är de roligaste ögonblicken med dem och många fails med dem som kan vara jäkligt kul att se. Så vill ni se mer reaktionsvideos så måste ni ha liken som vanligt. Kan vi få över 1000 likes, den här videon har varit superduper glad hörni. Och glöm inte bort att prenumerera, vi närmar oss nu 75 000 brorsan. Vi är väldigt väldigt där, jag har sagt det många gånger, men nu hörni, nu är det riktigt riktigt nära. Så ta, vrider oss hitåt, fixa till mikrofonen lite grann. Det känns bra sådär, ja det gör den. Och så tar vi och byter scen till den här scenen. Och då har vi den. Sportsball boys/girls bloopers and funny moments. 35 miljoner views. Sinnessjukt. Så vi tar då full screen. Ljudet verkar ändå okej. Så kör vi, let's go, kom igen nu. En reaktions lördag eller vad blir det, fredag, jag vet inte. Rugby, bollkalle kastar bollen eller skjuter den på domaren. Vi börjar direkt. Det är bra, det var inte med flit såklart. Fotboll. Jag tror vi kommer få se mycket fotboll idag alltså. Bollkalle sket igenom bollen eller någonting. Och så blir målet så arg så han kastar den på honom. Va? Får man göra så? Här, kolla. Han bara flinar. Basket, det är inte NBA. Nej, han var där för att svabba golvet. Och så kommer de med en kontering. Och han är i vägen. Nej, åh vilken ångest han kommer ha. Kolla, åh. Han vill ha sjuk musik också, måste nog sänka ljudet. Ni vet det här med copyright. Vi gör sådär. Bollkallen sitter bara där. Händer någonting? Ah, han blev jätterädd. Han blev superrädd, det går miste där. Vilken kille. Ah, han går till bollkallen nu. Ah, han får match tror jag. Nej, vad kul. För att han blev rädd förra gången. Bra, Gomis. Bra, bra, mycket bra, mycket bra. Okej, mycket, åh, första tennis, aj. Och jag vet också att, ja, det känns som att tennisspelare förlitar sig så jäkla mycket fina bollkallar. Och för det här, för att de kan vara studiga, men det var inte, det var bara kul. Klart inte med flit, såklart. Jag menar om ni har sett tennis, jag vet inte vad de kallas för, men jag säger bollkallar. Jäklar vad de är strukturerade alltså. Det här är ingen bollkall, det här är en annan spelare som är på bänken. Det är ingen bollkall där. Vad är det här? Ja, det är baseball, jäklar. Var det en bollkalle? Ja, det var det, eller en bolltjej ska vi säga. Volleyboll då? Åh! Nej, men vad ska man göra där egentligen? Hon sitter på sin plats. Hon tror att hon skulle få den i huvudet, vad ska man göra liksom? Ej! Vilken blick! Vad gör han? Det där är belgiska ligan i fotboll. Kaxig liten unge alltså. Nu är det NBA. Och det är en till kontring. Nej. Och han fick ju panik. Han fick ju panik alltså. Stackars skötare, det blev poäng i alla fall. Han hade också sett många gånger. De håller på att säga jonglerar bakom ryggarna. Eller han gjorde det i alla fall. Fotboll nu, lägre division. Nej, han fick den i huvudet. Aj, aj. Och det här är också basket. Vad gör han? Tennis nu då.
Åh, han blev rädd! Han blev rädd. Nej, vad söt målkalle. Åh, han firar. Nej, vad kul. Den här då? Vad gjorde han? Jag såg inte vad han gjorde. Ja, han sa att han skulle gå någonstans. Jag tror det. Jag tror han sa att han skulle, vart han skulle gå någonstans. Nej, vad kul. Här. Diego Simone. Djokovic. Släppa. Det är så roligt. Det där gör ju deras dag också när det blir så här. Bollkallen firar med tränaren också i fotboll. Men det här då. Ej, vilket stort. Ej. Oj. Nej. Och någon kan ha fått den där rakt i ansiktet. Kommer han ramla nu? Jag vet inte vad som händer. Va? Va? Jag fattar ingenting. Var bollkaren en kaxig eller någonting? Eller vad säger man? Svabban? Vad är det här? Fotboll nu då? Jag fattar ingenting. Eller bollen gick ju aldrig ut. Det var väl det. Men bollen gick aldrig ut. Ja. Nej, vad glad. Jag ser det. I alla fall tennis. Nej, vad händer nu? Vad var det för något? Det var en... Ja, det var ju en insekt eller någonting, jag menar. Men det känns som att alla tennisbollkallar blir så jäkla glada om det händer någonting kul liksom. För då är det faktiskt bara fokus på dem. Men vad händer nu då? Tycker man att hon är snygg eller vadå? Att det inte är speciellt eller? Jag fattar ingenting. Ja, hon var snabb med kastet. Hon var snabb med kastet. Det var som landslaget mot Holland, var det inte så? Boll kan inte lustig eller något sånt där. Sjukt nära bollkallen där. Man ser inte... Åh, jäklar. Whoop! Vad är det nu då? Fotboll igen. Hej. Hör ni? Nu är det jättelågt ljud, men den var sjukt smäll det där. Det är ju inte kul för honom att sitta där och ta den jävla smäll och grejer. Kunde de ha tänkt efter lite, eller? Han är jätteledsen! Det förstår jag också. Också NBA. Det där är sådana som är tvingade att spela basket men egentligen vill göra någonting annat. Alltså, vilken kille. Ja, vi har hälften kvar. Än så länge det var typ likadana highlights kan vi säga. En till volleyboll, upp. Och han sitter iväg, nej, hon fångade den. Men ändå så här också, bollkallen, alltså, vad ska hon göra? Liksom. Hon kan ju få den i ansiktet liksom. Bollkallen är i orange där. Han sula in den på dem också. Vad i helvete. Turkiska ligan, va? Var det inte det? Off, han fick den rakt i magen. Jag fattar inte. Jaha. Jag fattar. Alltså vissa av de här grejerna, man vill gärna få sig förklarat liksom vad som händer. Fattar liksom inte. Okej, vad händer nu då? Är det en till sån här som svappar? Nej! De är det fan roligaste de här. När de är så svabba så slår de iväg. Det borde hända ganska många gånger ändå. Baseball nu då. Ah. Ja, de är ju bollpojkar för en anledning. Är det målvakten? Ja, det måste det vara. Och jäkla snabbt inkast där av bollkallen. Och ett mål. Åh, det är så nice sånt här.
att de är snabba och alerta. Oj, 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 oj. Kolla nu, smack. Boom. Ja. Är fint. Händer nu då? Jag också. Oh, jäklar vilket inkast. Men där var också bollkanser, supersnabb. Vilket inkast. Det är ett sinnessjukt inkast, kolla. Och så bara, zapp. Där kommer det, jäklar. Undrar om Hazard i incidenten också med. När Mosson ser bollpojken när han sparkar honom. På bollen eller på magen eller vad det var. Det är också den här bollkalle som borde göra någonting helt annat. Jag kallar alla för bollkalle just nu så här, när jag fattar det. Jag vet att det är helt annat, men det är lättare att säga så. Nej, vad gör de? Nej, nej. Jag trodde att det var över. Nej, jag trodde att det var över. Som skulle springa in och städa. Eller svabbare tork, eller vet du. Hon trodde att det var över. Nej. Är det här också? Nej, det här måste vara en tennisspelare. Ja, det är det. Det är bollkalle. Herregud. Men det ser ut att vara typ vuxna det där. Som bollkalle. Är det så? Åh. Oh. Han fick den rakt i huvudet. Kolla nu, kolla nu. Åh, smack. Nej, och basketbollar är ju hårdare än fotbollar. Är det i alla fall. Nu då. Hon snodde bollen från Federer. Vad händer här då? Han knuffar bort bollen. Hej då! Iskall det där alltså. Att man vågar göra det. Här då. Vi inte ger bollen till motståndarlaget. Då blir det sådär. Hopp. Där var bollkallen i vägen igen va? Man gjorde poängen då. Jag ser det är många sådana här. Det är... Ja, ja, det är svårt att se alltså. Ja, ah, men vad är det för dålig kvalitet det kommer till nu? Hopp. Bollkallen ska ju mål härifrån eller? De vet ju inte bättre. Alltså de vet ju inte bättre. De såg ju hur liten han var alltså. Kolla hur liten han är. Han vet ju liksom inte bättre. Och så bara hejdå. Och det var det alltså. Nej men jag tyckte att det var en bra video måste jag ändå säga. En bra video med ganska roliga fails. De roligaste är ju alltså när bollpojken eller svabbarna i NBA. Alltså det är fan ta mig roligast. Men hörni, den här videon var kanske inte det bästa jag har sett på, men jag tycker fortfarande att den här är väldigt, väldigt bra. Jag har en till video sen, till en annan video som kan vara riktigt, riktigt rolig att kolla på, om ni nu vill se den. Och jag har en fråga till er. Brukar du, eller har du varit bollkalle? Okej? Okay? Jag har varit det på bandy har jag varit, och då fick vi, då var det olika regler för att man inte fick vara bakom mål och så vidare, när de hade uppvärmning och när det var anfall och så vidare, för de skjuter väldigt hårt om de skulle missa. Men jag har varit på bandy, jag har inte varit på fotboll någon gång. Det hade varit kul att veta om du har varit det, och säg gärna vilken sport. Jag antar att de flesta har varit på fotboll. Vissa säkert på bandy också. Sen innebandy kan säkert vara några. Och på allting finns det. Tennis som sagt. Badminton. Vad som helst. Skriv gärna i kommentarerna vad du har varit bollkall eller bollflicka eller vad man säger till. Alltså det har varit jättekul att veta. För då får jag också se vilka olika sporter ni har varit med i. Liksom. Det är superkul att veta i alla fall. Men det var dagens video. Hoppas du tyckte att den var bra. Jag är tillbaka på måndag med lite mer videos. För nu i helgen ska jag bara ta det lugnt, njuta av sommaren och njuta av att vara med min underbara flickvän. Ja, gud ja. Hörrni, vi syns i nästa video. Ni får så jättebra. Och min mic vill inte vara med. Ni får så jättebra. Så hörs vi sen. Hejdå!